ljusen står på katedern hos Gunn Gode som är lärare i småskolan. Och hon berättar för barnen om advent. Och på varje bänk står ett litet ljus som är tänt. Det är stämning och högtid när hon talar om advent. Och bland barnen så ser vi Torsten som nu har blivit skolpojke. En adventskalender står i fönstret och nu ska en lucka öppnas för den här dagen. Det är Folke på Hängnan som får det stora uppdraget att göra det.